jättevarm applåd, eller hur? Vi är en samling med Star Wars-fan. Vi gör det här för flera orsaker. Nummer ett, vi tycker väldigt mycket om det. Nummer två, vi älskar att göra våra dräkter. Nummer tre, vi tycker om att bli fotade. Nummer fyra, vi tycker om att göra välgörenhet. Och det är därför vi är här.